Sverige vinner den här avslutande gruppspelsmatchen och nu är det såklart många som undrar hur det gick med Rasmus Sandin. Ja, han fick en liten slash där på sin vänster handled i initialt undersökningen. Det ser hyfsat okej ut, men han är en viktig spelare för oss och vi ska säkerställa att det är ingenting allvarligt, så vi kommer att ta en röntgenbild av den där. Vart kommer ni göra det? Här i Trinec med en gång. Hur snabbt kommer ni kunna få ett besked om exakt vad som väntar dig för fortsättning? Ja, direkt efter jag ser bilderna. Och de ska titta på bilderna självklart då. Så. Hur bedömer du möjligheten att du kan spela kvartsfinal? Jag har egentligen ingen kommentar på den just nu. Jag måste ta honom och ta en röntgenbild så att vi säkerställer att det är ingenting allvarligt där. Och vi ger en uppdatering självklart efter att vi vet lite mer. Har ni egen eller måste ni ta till sjukhus för röntgenbilden? Ja, det måste vi ta till sjukhuset här.